Uppgift nummer 6, diagnos 3, eh, visar att y är lika med 360 minus 2x. Hur ska vi göra? Eh, vi kan göra genom att, göra, att eh, se så här. de har samma cirkelbåge, alltså x och den här då. Och det måste vara den här är dubbelt så mycket som den här enligt randvinkelsatsen, så det här är 2x. Så har jag två X lika med. Men samtidigt, den här hela, den här hela, som jag gör det nu, det är också 360. Men, vi har redan y där, så måste vara 360 minus y. Så har vi också 360 grader minus y. 360 minus y grader då. Så. så att om vi adderar båda led med y adär, båda led med i så har vi i adderat med 2 x är lika med 360 grader. Den här är noll. Eh, så att om jag vill, ha, jag vill göra så att den ser ut så här så subtraherar jag båda led med 2x. Subtraherar jag med 2x där också så att den här blir 0. Så att jag bara i ensam. Så här är 360 ups, grader minus 2x. Så. Inget mer.